Hej, välkomna till en ny video. Idag så står jag här med fotboll. Jag med. Och idag så ska vi crossbollar. Hej då. Idag ska vi köra en vanlig, hederlig crossbar challenge. Så nu kör vi. Okej, så nu är det Henning som ska börja skjuta. Jag ska bara skjuta skor, du vet. Two hours later. Äntligen klar. Nu kör vi. Hej, nu kör Henning. Nu kör den här snubben här då. Åh, nära. Yes! Jag kör en twist. Klipp bort det där. Oj! Hur känns det då? Känns det dåligt eller bra? Alltså, det känns bra. Vadå? Okej, så hur känns det nu när Wilmer, när jag har satt min första? Har du någon taktik? Sätta den. Ja, färdig då. Kör. Jag vill. Mål! Det var fan ett bajskott. Det är helt med. Det var ett stenhårt skott och då sätter man den. Eller så får jag sämsta träff i allt. Det är inte bra idag, Wilmer. Ja. Nej, alltså det är helt... Det där var fan... Jag kommer testa med den där bollen nu. Se om det blir lite bättre. Och det ska det bli. Kolla här. Du missade. Så är det nära det där var. Det är över. Elma! Kolla nu. Vad är det för fusk? Det där var inte likt, det var... Nu är det Hennings tur. Det är nice, den där vill jag inte köra med. Jag vill köra med den här, för det är nice. Kolla här. Den touchar, man hör det faktiskt. Igen. Den också! Alltså, vem är det? Nu står det 2-1 till mig, så det kan avgöras när som helst. Du missade. Wilmer. Det här. Oh, jag trodde du skulle sätta. Så. Bruh. Wilmer kan avgöra det här. Oh, han är nära på. Du missade. Det var också skitnära. Nu börjar jag komma nära. Aj, fan. Nej. 2-2, sudden death. Den vinner. Jag vann. Ja, Henning vann. Okej då. Det var lite surt, jag ledde. Men ja, han vann. Så Henning vann. Så tack för att ni tittade på videon. Glöm inte att lämna en like. Ska vi göra en del två vid hur många 15. Likes? 15 likes för en del två.
Okej då. För det är kul. Nej, vet att jag vet Henning. Ja. Det är som att vi kommer lägga ut det på båda kanalerna. Så 30 likes sammanlagt. Ja, 30 sammanlagt. 30 likes sammanlagt. Så om jag får 16 av 14, jag en del 2, får vi båda 15. Okej, okay, fan, nu måste vi pusha den här videon. Pusha, alla som ser, likea. Okej, likea, det ni måste likea om ni vill se mer crossbar, för det var fan skitkul. Fast ändå. Okej, okay, ett sista trick, det är nice. Han sparkar sig själv mellan benen.